Jo, men det är väl självklart kul att man har gjort någonting bra så att andra ser upp till en, men ja, jag tänker väl inte så mycket på det nu, men det är väl alltid någonting man strävat efter, att bli så bra som möjligt och kunna visa upp sig och få vara en idol till alla andra. Så det är bara kul att man har lite små fans eller vad man ska säga, så det är kul att det finns det också. Nej, men det kan väl lite bero på också att det här med att min flytt gick igenom och att man kände sig lite lugnare. Att man visste om man skulle ta vägen och allt så här. Sen är det också alltid så mycket lättare att göra det bra individuellt när det går bra för laget. Om man jämför nu med förra året så startar vi inte alls lika bra förra året som vi gjort nu. Jag tror väl det är en framgång också till att individuella spelare i lag lyckas. För det är mycket svårare att vara bra i ett dåligt lag eller som inte vinner matcher. Det är mycket svårare att vara bra i ett sånt lag än ett lag som vinner matcher. Så det är väl mycket på grund av att laget fungerar. Och sen till slut så vet man om att man skapar mycket läge och förr eller senare så kommer chansen dyka upp. Och sen gäller det bara att göra mål eller sätta en bra passning till han som ska göra mål. Så det är väl det jag får säga att i så fall har varit grejen till att det har gått så bra. Det är väl att vi har varit så bra som ett lag och sen så flyttar det bara på individuellt efter det. Nej, men såklart så är det väl lite tråkigt att man lämnar, och speciellt nu när det går så bra för laget och för en själv, så är det alltid lite tråkigt att lämna. Men som jag har sagt innan också, att jag vill försöka bli så bra som möjligt, och då gäller det väl att ta steget ut i Europa förr eller senare. Och jag har sagt att det känns som att jag är i rätt steg i min karriär, eller rätt fas i min karriär, där jag känner att det är dags nu. Och nu blev det så att det blev nu. Ja, vad ska jag säga, jag är väldigt tacksam för det jag har fått göra här och fått vara med här liksom. Men allting har väl sitt slut till slut ändå. Jag sa väl det redan när jag fick reda på att jag skulle iväg, att jag vill börja spela och göra poäng och assist och mål och så här. Och sen så var väl det ett mål till, att jag vill gå härifrån med full poäng. I princip alla matcher jag har spelat så har vi vunnit, eller alla jag har startat i princip. Så jag hade velat gå härifrån med full pott, om man säger så, med vinst mot Djurgården och vinst mot AIK. Det hade varit mäktigt att få gå härifrån oslagbar, om man får säga på det sättet. Typ. Så det hade varit roligt.